Varmt välkommen till veckans marknadssvep. Det är den 5 november och vid mikrofonerna jag, Nils Brobacke, och min kollega Kristoffer Bergen. Vi är båda analytiker här på CMC Markets. Hos oss på CMC så kan ni handla aktier, index, valuta, råvaror, räntepapper, kryptovalutor och ett flertal ETF-er och råvaruvalutaindex som är ganska nytt. Mm. Man kan handla med eller utan hävstång, det vill säga flexibla positionsstorlekar. ETF-erna så har vi nu plockat bort räntekostnaden, vilket innebär att man kan handla med belåning utan att betala för det. Allt via vår prisbelönta handelsplattform. Veckograf, tyska index, och vi är inne i ännu en grön vecka här so far. Det är ju tisdag idag, va? Så vi får se hur vi kör vidare resten av veckan. Men nu är vi uppe och jobbar på motståndet runt 13 100 ungefär. Vi har ju de här topparna här. Och sen så har vi då taket i den här kanalen då från vändningen i slutet av 2018, början 2019. Vi fick, som vi har pratat om förra veckan, momentum break i RSI här och ett bra skjuts uppåt. Så att nu är det upp till köpare om de ska ta det här vidare. Vi börjar nosa på överköpta nivåer, men det är, som vi har sagt tidigare, snarare ett styrketecken än ett svaghetstecken vad gäller momentumet. Viker vi ner här nu, då är det en bit ner till intressanta stödområden, och då har vi det här området runt 12 500 ungefär, 12 600 som jag pratat om tidigare. Ja, det är väl det som jag gluttar på. Nej, men det är ju rip your face off rally senaste veckorna. Det är bara att tugga på. Jag ser inte den där riktiga liksom kapitulationer från björnarna ännu. Det är fortfarande överlag sälj, vilket jag i det stora hela tolkar som bullish, inte som bearish. Och som vi pratade om sist, så nya högsta indikerar ju styrka, och det finns nivåer på vägen som jag tycker är intressanta. Det är den nivån du målar ut där. Tidigare topparna från 2018. Alltid lite försiktig med den där överliggande i trendkanalen, alltså den trendlinjen som är på uppsidan där. Det där, det kan vara svårt att liksom måla ut dem där. Ibland så sticker det förbi dem. Men absolut, jag tycker att rent tekniskt om säljare får övertaget här, då har vi en pullback till 12 800 lite drygt. Tidigare motståndet som nu eventuellt agerar stöd. Då. Bryter vi ner där, då kan vi nog ta oss hela vägen ner i kanalen till, ja, vad blir det? 12 400 har du väl målat ut där. Någonting sånt. Mm. Så det är det jag kollar på i första hand, och bryter vi det här motståndet 13 200 jämnt lite drygt, då kör vi nu upp grejerna till toppen, skulle jag tippa på. Veckografen i det svenska indexet, och det har ju varit ett ordentligt fart här som jag pratat om tidigare, och vi har fortsatt upp. Nu upp och nosar här uppe på, ja, det här kanaltaket, om man utgår ifrån den så att säga kanalbotten. Har litat upp ut en ganska brant, eller väldigt brant trendlinje här, som är någon form av liksom, ja, zon för en pullback. Men som vi ser, den är så pass brant att det är ju, vi ska ju jättelångt ner egentligen. Om vi drar ett streck rakt ner från där vi är nu, ja, men då är vi nere i det här stödområdet här. Och du kan ju nästan rita ut en ännu brantare. Ja visst, den skulle kunna gå så här som ett, ja, streck rakt upp. Jag tycker det är lite intressant, den där första röda veckostickan kom in förra veckan, och nu har vi börjat riktigt positivt, men börjar vi halka under den och komma tillbaka i den candlen, då kan det bli en ganska ful reversal där, eller ful, ganska negativ reversal. Så det är väl något att hålla koll på om vi liksom börjar trickla under 17:30. Precis, 17, den där botten där, ja, tänker 17, du, eller den lilla vändningen. Ja, att den kommer tillbaka på veckobasis där. Men samtidigt, vi får tro att sentimentet är liknande här på OMX, och vi har precis blivit överköpta, och det är generellt sett inte ett svaghetstecken, utan snarare ett styrketecken. Det man kan ha lite koll på här, vi tittade tidigare i veckografen, där i dagsgrafen, och här blir det lite tydligt att vi ser att vi kom upp, blev ordentligt överköpta, styrketecken, sen får vi en liten avförsäljning, och nu har vi gjort en lägre topp, vilket då indikerar negativ divergens. Nu får vi se om vi viker ner här. Då är det tecken på att vi behöver lite anhämtning. Absolut. I den här extrema rörelsen vi har haft under rapportperioden. Och nu är det många stora bolag som har kommit. Så det finns inte så många triggers vad gäller rapporter i alla fall kvar. Nej. Sen så här klassiskt, oktober är en dålig månad, såg vi hur det gick med det. Gjorde tvärt emot. Nu ser jag lite såna här jämförelser återigen, att det här är bra period, november, december.
Ja, men så att, är det. Det kan ju bli en tillbakakaka där. Det tenderar ju att inte... Ja, jag tycker inte att börsen är ett spel på liksom snittet, utan snarare extremerna. Så att det är intressanta nivåer, absolut. Vi pratar lite om att S&P inte laggade, men vi har inte gjort den här trevliga rörelsen som vi hade i kanske svenska index här. Men vi fick den förra veckan, var riktigt stark, och vi fortsätter även den här veckan som det ser ut just nu i alla fall. Som vi fick den. Yeah. Tog oss förbi de här topparna och nu har vi, ja, bara handlats vidare. Vi fick ett litet, det var inte så, men vi fick ett litet momentum break i RSI här, men som sagt, det här är veckocandles, så att det blir breda penseldrag. Nästa nivå på uppsidan, vi ser att kanalerna ser ungefär lika ut vinkelmässigt i svenska index, tyska index och även S&P här, men då har jag en liten target här uppe. Men det är bara utifrån symmetri då. Så att det är upp till köpare att hålla tag i det här. Viker vi ner, ja, klassiskt, så är det ju viktigt att utbrottet runt 3000 håller då för köpare. Jag har sett en hel del kommentarer att såna här breakout ska alltid återtestas tidigare motstånd och sådär. Jag tror ändå man ska vara rätt ödmjuk inför att det behöver inte komma någon återtest. Visst, får vi in en reversal som du nämnde, så ser det ganska likt ut. Vi fick ju för sig förvisso en jäkligt grön sticka förra veckan, men får vi in lite sell nu, ja, men då kan vi komma ner och testa motstånd och eller stöd, tidigare motstånd. Vi kan säkert ta oss längre ner också i sådana fall, men det behöver inte se ut så. Det finns otaliga fall av all time highs som inte kommer tillbaka på kort tid och testas då. Och här ser vi att vi fick en liten pop. Nu är det här dags candlesticks, och så var vi nere här igen två gånger och sen så kom ytterligare en pop. Så att vi har ju i dagsgrafen i alla fall varit nere och återtestat, men som du säger, det behöver ju absolut inte återtestas. Jag tycker vi avslutar med månadskandeln, för det var något som vi tog upp där i oktober, att den här kan bli en riktig brutal reversal, och kolla vad fin den är. Den är ju liksom spike ner ordentligt och så bara köttar den upp hela vägen och stänger bra bit upp. Så att det där var ju nästan skolboken vad vi pratade om där, att, och det där är ju inte ett tecken på svaghet, inte är det stora liksom perspektivet i alla fall. Återigen, säljvolymer på sälj, inte. Här har vi hela 73%, tyska var 63 i alla fall på antal, sen var volymen lite högre, men här har vi 73% i antal. Då ska man komma ihåg att det här är liksom kunder worldwide, så att det är många som kortar den här rörelsen på uppsidan nu. Yes. Veckograf, euro, dollar, och efter att vi fick den här trevliga rörelsen för, nu är det 4 veckor sedan då den här veckan är slut, så har vi egentligen konsoliderat i ganska tight range. Lite tveksamt så här vad köpare och säljare ska hitta på. Det vi har pratat om tidigare är ju fortsatt den här negativa kanalen som vi ska ta oss upp igenom då. Så nu får vi se vem som tar tag i det här. Viker det ner under, eller viker det neråt, ja, men då är det den här 1,11 nivån vi har pratat om x antal gånger. Vi kan ta oss ända ner, ja, runt 1,10,60 ungefär. Men då är det viktigt att köpare försvarar här, för annars kommer vi liksom kanske vika ner på det där viset. Vi ser också att vi har fått rörelsen i grafen, men återigen, RSI orkar liksom inte upp vidare upp. Man kan prata om 50-nivån eller 60-nivån, så vi får inte det här extra trycket, vilket vi också ser att vi har konsoliderat här. Så att, ja, vi får se om köpare kan ta tag i det här. USDPY i veckografen har börjat jobbas upp återigen den här veckan. Vi hade lite tveksamheter förra veckan. Det slog både upp och det slog ner. Vi kom ner under 1,08,30 stödet som jag pratade om, ner till 1,08 då. Men där vände vi upp. Så nu får vi se återigen. Kan köpare fortsätta ta tag i det här och göra högre bottnar. Man skulle kunna rita in en trendlinje där. Ska vi se om vi får tag i den. Så första, så att säga, för köpare att försvara och se om den håller sig intakt. Det jag kommer hålla koll på är fortsatt 1,08, så att vi inte viker ner här, för då ser det inte lika starkt ut, i alla fall är det korta. I övrigt så har jag koll på, ja, det blir lite på hur snabbt det går på uppsidan, om vi får fart med runt 1,10, 1,09, 1,05 ungefär på uppsidan. Nej, men det är väl samma nivå som vi pratade om sist där. 1,10 blir intressant. Och ja, det finns ju helt klart köpstyrka här relativt mot annan euro, dollarpar. Vi kommer ner studsar. Så att, nej, men jag är enig med nivåerna där faktiskt. Det här är dagsgrafen i guld. Och förra veckan här fick vi en liten pop. Vi gjorde lägre och lägre toppar. Sen var vi upp och nosade här, men vi fick liksom inte någon riktig
uppföljning av den rörelse man ska säga, utan vi gick ner och var ner och testade stödet runt 14.30, men nu fick vi en pop här då i torsdags förra veckan. Sen har vi vikt ner lite. Men det intressanta nu, det jag kommer hålla koll på, det är att då vi kan ta oss förbi i första hand 15.20-ish och sen så upp mot den toppen. Viker det ner nu, ja, ett återtest av den då, se om den håller intakt, men framförallt 14, den här nivån runt 14.70. Sen längst ner här så har vi bredden mellan Bollingebanden. Nu är inte de med i grafen, men vi ser att vi har tränat ner, kommit ner en bit, vilket vi också ser i att vi har haft en ganska lång konsolidering. Och vad är det vi brukar säga, Nils? Mm, efter konsolidering kommer solsken. Nej, det är det inte. Efter kommer volatilitet. Men nästan. Ja. Så men det laddar för någonting. Sen får någonting vi se vilket håll. Veckografen, sir. Sir, yes sir. Alltså, det är ju intressant att vi gör ju inte nya högsta sen i augusti där, men vi handlas vid samma nivåer som i juli. Det är ett spel med trendlinjerna, det är svårt i guldet just nu och vi får väl se hur det bryter ut här, men jag är inte säker på att vi liksom, även om vi har brutit över konsolideringen eller gjort en lite högre topp här nu mot slutet föregående vecka, får vi en till sån avförsäljning och sen en svans upp, ja, men det är ju självklart ett styrketecken, men vi är inte ute ännu och det kan finnas en poäng med att vänta på breakoutet och sen eventuellt återtesta innan man positionerar sig. Men det är klart, sticker vi upp nu, ja, då är det väl nya högsta som gäller. Ja, sist vi spelade in så var du ju väldigt sugen på den här tillgången. Olja, veckografen. Stämmer bra, 25 oktober. Jag tycker den har betett sig enligt planen då. Vi konsoliderar på veckor vid 58-59. Vi stänger positivt för två veckor sedan. Vi får en rejäl avförsäljning förra veckan. Köpare kommer tillbaka starkt och nu gör vi nya högsta. Jag tycker det är positivt. Jag tror att vi kan ta oss hela vägen upp till 70 US-dollar. Man målar in en nedåtgående trendlinje. Visst, vi kan hävda att det är ett bear market rally, men har vi liksom har vi 10-12 dollar i uppsida så finns det ju mycket att hämta där. Så att jag håller fortfarande att det här är en bra studs och vi får ju se om vi kommer upp där, hur vi agerar där uppe. Fortfarande 60 dollar på nedsidan om det skulle börja smälla på ner. Men jag tycker det ser fortsatt starkt ut. Veckans makroagenda. Idag är det ju som sagt tisdag. Vi fick in lite inköpschefsindex från Europa igår som de flesta faktiskt överraskade lite på uppsidan. Kommer lite ESM från USA idag som är intressant att hålla koll på. Vad har vi mer? Vi har industriproduktion från Tyskland, vi har tillverkningen från Tyskland och vi har också import-export från Kina som kommer här i slutet av veckan. Som många gånger tidigare blir det intressant att se om det här med handelskriget har haft någon effekt och lite hur det utvecklas där i Kina. Så att, ja, lite att hålla koll på. Även räntebesked från England kommer på torsdag. Så där, det var veckans marknadssvep 5 november. Tveka inte att höra av er till oss vid frågor, funderingar, förslag på tillgångar att titta på. Missa inte vår podcast. Kom ut en ny i fredag. Och ja, har vi något annat att meddela våra kära tittare? Nej, tror faktiskt inte det. Lycka till med handeln och besök tradecmc.se, vår nyhetssida. Framförallt så här i rapportperioder och mycket information som kommer ut. Så där summeras ganska mycket av det som dyker in under dagarna. Missa inte det. Ha det gott, så ses vi. Hej. Hej.